Jag heter Omar Harami, jobbar på MSB. Jag har en bakgrund som brandingenjör. Jag jobbar med brandskyddsfrågor och sen har jag vidgat det här och jobbar lite mer med allmänt med riskhantering, krisberedskapsfrågor, kontinuitetshantering. Jag vill säga det att jag kommer ha en väldigt generell presentation om de här frågeställningarna. Men med tanke på vad som har varit uppe både igår och idag så kanske jag skulle ha haft en liten annan inriktning på min presentation. Vi får se om jag hinner med kommentera några av de presentationer som var tidigare på den här konferensen. Jag ska prata lite kort om MSB, vad vi håller på med. Lite grann om vad risk- och sårbarhetsanalyser är. Lite grann om ett arbete som heter skydd av samhällsviktig verksamhet. Och sen lite grann då om några standarder som finns inom området. En del av det här togs upp redan igår. Så det blir kanske lite repetition. Jag ska försöka ta upp det på lite annat sätt. MSB bildades 2009. Det var tre tidigare myndigheter. Räddningsverket, Krisberedskapsmyndigheten och Styrelsen för psykologiskt försvar som blev en ny myndighet. Vi är ungefär 900 anställda. Största kontoret finns i Karlstad, huvudkontoret i Stockholm. Sen har vi även några utbildningsorter och ett lager som vi har. Bland annat för viss typ av materiel som vi använder i Sverige, oljeskyddsförråd och liknande, men även då för internationella insatser. I och med regeringsombildningen nu så ligger vi under justitiedepartementet. Vi har tidigare tillhört försvarsdepartementet. Får vi se vad den här förändringen kommer innebära. Och vår generaldirektör heter Helena Lindberg. Så, olyckor och kriser kommer ske, oberoende om vi vill eller inte. Och erfarenheterna visar då att de struntar i gränser. Och det här är väldigt viktigt och väldigt fundamentalt att ha med sig det. Och det handlar både om så att säga, nationsgränser, alltså geografiska, administrativa gränser, organisatoriska gränser och så vidare. Det kan också handla om gränser för olika typer av vetenskaper och fackområden. Och det innebär ju då att om man ska hantera de här så måste man belysa frågeställningarna utifrån väldigt många olika typer av perspektiv. Jag får se om jag har möjlighet att återkomma till det, för det här är liksom lite fundamentalt i riskhantering. Om man tittar då på MSB:s område då, så har vi då ett uppdrag som är väldigt generellt som handlar om samordna arbetet när det gäller krisberedskap och när det gäller skydd mot olyckor. Och det gäller väldigt generellt. Sen har vi då några mer specifika uppgifter som är kopplade till vissa typer av lagstiftningar och risker. Vi har till exempel CVSO-lagstiftning. Vi har en roll när det gäller IT-säkerhetsfrågor. Vi har lagen om skydd om olyckor. Vi har lagen om brandfarliga explosiva varor och så vidare. Så vi har några specifika uppgifter. Och sen har vi några som är väldigt generella. De generella handlar om verka för samverkande, kunskapshöjande och så vidare. Och det är då även på områden där vi inte är specialister. Där finns andra myndigheter och andra aktörer som är ansvariga. Men som sagt, vi har ju allt möjligt här från fallolyckor i hemmet till skogsbränder till IT-attacker och så vidare. Och så det oväntade, och det är väl kanske lite det som
bland annat det som Olle var inne på här tidigare då, att det finns saker som vi kanske inte har funderat på så mycket, eller bara några få har funderat på, som egentligen man har riktat sökljuset på då. Vi har tagit fram en övergripande inriktning för området samhällsskydd och beredskap, och det här är något typ för att illustrera, i och med att vi har så väldigt brett område som vi jobbar inom med väldigt många olika typer av lagstiftning och ansvar då. Så ska vi se hur den här fungerar. Den här modellen är väldigt enkel egentligen. Det handlar om att det finns, är det den röda jag ska trycka på om jag vill ha, ska vi se om det fungerar. Där, så. Det handlar om att det finns värden som vi vill ska skyddas, och sen så har vi då olika typer av hot, och sen det är liksom grunduppställningen. Sen kan man säga att vi behöver då utveckla ett antal förmågor för att liksom komma mellan det som hotar och det som skyddas. Och då behöver man identifiera vilka som ska göra det här, och sen då vilka styrinstrument vi kan använda för att få de som ska göra det här att utveckla de här förmågorna. Och som sagt, vårt scope är väldigt brett. Det är allt från incidenter, olyckor, störningar talar vi om också inom vårt område. Sen har vi då kriser, lite svår identifierat begrepp, men den säger ungefär att det är när de resurser som vi har inte räcker till. Då har man en kris. Då behöver man samverkan, samordning, man behöver hjälp från någon annan. Man behöver kanske minska sina förväntningar på det som man normalt gör och så vidare. Man hamnar i ett annat tillstånd. Och sen har vi ju väpnat angrepp, krig, sånt som vi kanske inte har tänkt så mycket på de senaste 20 åren. Men man ska inte vara alarmistisk, men det bör kanske finnas i huvudet i alla fall. Det kan ju ske förändringar i omvärlden. Vi har redan sett det de senaste åren här i alla fall. När det gäller förmågor så pratar vi både om förebygga och hantera händelser. Man behöver göra både och för olika typer av verksamheter och risker så är kanske det är mer fokus på det ena eller andra. Men oftast behöver man göra båda de grejerna. Och när det gäller vilka som ska göra det här så är det ju någon typ av delat ansvar då. Offentliga ansvar, näringslivet, civila samhället, enskilda. Oftast då en kombination också av de här. Och där är det väldigt viktigt med ansvarsfördelning. Tydliggörande av det. Tydliggörande av roller. Är det någonting som handlar om mitt emellan? Och sen då så har vi då vissa olika styrinstrument då. Man kan jobba med regler, man kan jobba med ekonomiska incitament, man kan jobba med kunskapshöjning. Och man behöver jobba med alla de här. Sen är det rätt intressant då. Jag har lärt mig jättemycket på gårdagen och idag i den här konferensen. Det här är ett område som jag kan väldigt lite om. Och anledningen till att vi är här överhuvudtaget är det arbete som sker inom nationell plattform för naturolyckor där Erika sitter med, och det är ju MSB som administrerar det här då, och det är 19 myndigheter som jobbar med de frågorna, och vi hoppas ju att de frågor som ni jobbar med och som är vardag för er också tydligare kommer in inom så att säga det fält som jag jobbar med då, som är så att säga krisberedskapsfrågorna och alltså arbete med skydd om olyckor. Här har vi då, det här är alltså de mål som vi har då i den här lagstiftningen som finns inom vårt område då, samhällsskydd och beredskap. Och det talar ju då om människors liv och hälsa, samhällets funktionalitet, demokrati, rättssäkerhet, miljö, ekonomiska värden, nationell suveränitet. Och då är frågan, vad kommer era, de värden som ni jobbar med, vad kommer de in? Eventuellt skulle man kunna
tolka in det i ekonomiska världen. Det har man gjort tidigare när det gäller miljöfrågor. Så går man tillbaka så var det så att miljöfrågorna räknar man om till ekonomi. Och på det sättet så har man fått in det i annan lagstiftning. Nu har det breddats. Det kanske finns anledning att se över det här. Möjligtvis. Jag ska prata lite grann om risk- och sårbarhetsanalyser. Det är så att 2006 så kom det då en lagstiftningspaket kring det här med risk- och sårbarhetsanalyser. Och jag ska beskriva lite grann vad de innehåller och vilka som gör de här. Men de utgår ifrån då krisberedskaps- och krishanteringsperspektivet. Kopplat till det här så har man också då sedan en tid tillbaka gjort något som heter samlad bedömning av samhällets krisberedskapsförmåga. Det sker på nationell nivå. Tidigare gjorde KBM, alltså krisberedskapsmyndigheten, det här, och nu gör MSB det här. Och det bygger då på det arbete som olika aktörer och myndigheter gör. Så liksom det samlas in information som sammanställs på nationell nivå. 2011 så gav MSB ut föreskrifter då för risk- och sårbarhetsanalys där man då beskriver ungefär vad det är man ska redovisa och vad de ska innehålla de här redovisningarna. Sen 2011 har vi också då någonting som heter nationell risk- och förmågebedömning. Och anledningen till att den kom till är att EU då har en lagstiftning på det här området, alltså inom området civil protection, där man säger att varje medlemsstat ska göra en nationell riskbedömning. Och det var ju någonting som vi inte hade i Sverige, för det här låg så att säga, alla centrala myndigheter som hade något ansvar redovisade var och en för sig. Och sen gjorde man den här förmågebedömningen så att säga centralt. Men man gjorde ingen så att säga, gemensam riskbedömning. Och det här är ett arbete som det är ju relativt ungt, så det är fortfarande under utveckling. Och vi håller fortfarande på att titta på hur det här ska utvecklas. Första generationen byggde på de RSA, alltså risk- och sårbarhetsanalyser som myndigheterna gjorde. De sammanställde man bara. Men vad man har gjort nu är att man har utvecklat en process på nationell nivå där man gör de här analyserna ihop. I och med att alla gör olika avgränsningar, man har olika scenarier i huvudet. Man har olika ansvar och det innebär att man kan inte få en helhet av delar där förutsättningarna är olika. Så det är någonting som håller på att utvecklas. Det här är vad vi säger att man ska redovisa då i de här RSA:erna. Man ska beskriva bland annat samhällsviktig verksamhet som finns inom det ansvarsområde som man har. Så Trafikverket försöker beskriva det och PTS försöker beskriva sin samhällsviktiga verksamhet och så vidare. Sen då hot och risker och sårbarheter som finns. Sen är det då också det här med vilka resurser som finns som man kan använda i de här områdena. Och sen då beskrivningar av förmågor och planerade åtgärder som man då planerar att vidta. Det kan vara bra att veta att när det är två olika lagstiftningar. En som riktar sig till lagen med det långa namnet, vi brukar kalla den för lagen om extraordinära händelser, men den riktar sig till kommuner så att alla kommuner måste göra en risk- och sårbarhetsanalys första året i mandatperioden och alla landsting. Och kommunerna de har ju något som kallas för geografiskt områdesansvar. Och det är alltså utifrån sitt geografiska område som man ska försöka beskriva riskerna. Så det är det som är liksom deras perspektiv. Och de rapporterar det här till länsstyrelserna. Så länsstyrelserna samlar in alla kommunernas risk- och sårbarhetsanalyser. Man ger också en återkoppling på det här. Landstinget har ju då verksamhetsansvar på regional nivå. Det är alltså sjukvård, lokaltrafik, utvecklingsfrågor och även kulturfrågorna tror jag till viss del. Och där rapporterar man till Socialstyrelsen och till Länsstyrelsen och till MSB. Sen har vi då de statliga myndigheterna och de gör det här varje år. Och då är det en annan lagstiftning, eller det är en förordning, det är ingen lag då.
Där är det så att de statliga myndigheterna har ju då ansvars- och verksamhetsområde, som det heter. Så alltså de uppgifter som man har i sin instruktion, det är egentligen de som man ska beskriva hur det står till när det gäller krisberedskapsfrågorna. Länsstyrelsen har en lite mer komplicerad roll. De har dels specifika uppgifter, men de har också det geografiska området på regional nivå. Så här kommer alltså kommunerna gör liksom på det lokala och länsstyrelsen gör på den regionala nivån. Och då är det för alla hot och all verksamhet som är samhällsviktig. Alltså även den som man själv inte bedriver. Och om man då ska försöka se det här utifrån någon typ av systemperspektiv, så är det så att den här informationen som genereras av alla de här myndigheterna skickas vidare för att användas i fortsatta analyser på andra nivåer eller andra perspektiv. Så kommunerna skickar till länsstyrelserna, landstingen skickar till länsstyrelserna. Man skickar även till de centrala myndigheterna. Och där har ju bland annat MSB, vi får ju då alla regionala och nationella riskbedömningarna då. Vi får inte kommunernas, utan det är liksom länsstyrelserna som hanterar det. Så det finns en tanke här om att information ska spridas uppåt. Och det finns en nivå till här, och det är EU. Så att vår nationella risk- och förmågebedömning ska skickas till EU, för de behöver det för analyser på EU-nivå. Och det är ju rätt intressant det här att alltså man behöver sätta olika perspektiv, för det är det här alltså att hitta kontexten. Det var flera som var inne på det igår. Alltså att man måste avgränsa och sätta ett visst perspektiv och ett visst kontext för sin analys, för annars drunknar man. Och sen gäller det också att man har alla de här perspektiven samtidigt, för de ger lite olika typer av svar. Och det här är också, man kan dra parallellitet till en organisation eller en verksamhet, så har du samma typer av frågor. Det här är egentligen bara en uppskalning ännu högre upp. Samma typer av frågor inom en organisation. Du har enheter eller delar eller verksamheter som behöver ha sina perspektiv, men du behöver också ha ett helhet, och du behöver jobba både uppifrån ner och nerifrån upp. Du kommer fånga helt olika saker. Flera ficklampor spridda och titta och kolla åt olika håll, så kommer du fånga olika saker. RSA:erna används som underlag då för olika typer av processer, bland annat medelstilldelning, inriktning av forskning och så vidare. Och vi har en del metodstöd, det här finns på vår hemsida. Det gäller både hur man gör risk- och sårbarhetsanalyser, och vi gör olika typer av återkopplingar då av de här analyserna som görs. Skydd av samhällsviktig verksamhet. Vi har då en strategi och en handlingsplan som MSB driver, och tanken är då att skydda samhällsviktig verksamhet. Det är, i många andra länder kallas det här för critical infrastructure, alltså kritisk infrastruktur. Det finns ett litet breddat perspektiv på det här i det svenska systemet då. Och den här handlingsplanen lanserades i år, och då är tanken att vi ska ha ett resilient samhälle, eller alla aktörer som har samhällsviktig verksamhet ska jobba för ett resilient samhälle. Och det här arbetet ska vara igång 2020. Och då behöver vi ta ett antal åtgärder då. Vi tillsammans med alla som bedriver samhällsviktig verksamhet, för det är inte vi som gör det, utan det är ju andra myndigheter, det är många privata aktörer, det är NGOs och så vidare som har olika delar i det här. Så det gäller att få då de här aktörerna att se att de har en del i helheten, att de har en roll, och att man då jobbar med det systematiska säkerhetsarbetet. Och i det här då så har man identifierat 11 samhällssektorer där man då bedriver samhällsviktig verksamhet. Så, och det här är då några exempel, eller det är de 11, och de går ju i varandra lite grann. Det är inte så jätteenkelt att avgränsa dem, men det här är bara ett sätt för att försöka strukturera för att man ska kunna
identifiera sig själv, att man tillhör någon av de här sektorerna eller bedriver verksamhet inom dem. Och det här är lite exempel då på funktioner som upprätthålls inom de här då. Men man kan säga till exempel när det gäller information och kommunikation så har vi då mobil och fast telefoni, internet, TV, radio och så vidare. Det är olika typer av verksamheter som finns inom de här sektorerna. Och handlingsplanen jobbar då med dels åtgärder för kunskapsutveckling, alltså få upp kunskap, beforska, göra studier. Och det gör MSB huvudsakligen själv i samverkan med andra, men det är vi som bedriver det. Sen handlar det då om aktiviteter för implementering, och det är där alla aktörer som har då samhällsviktig verksamhet behöver komma igång med sitt systematiska säkerhetsarbete. Och systematiskt säkerhetsarbete har då, beskriver vi då som egentligen tre olika perspektiv eller tre olika typer av aktiviteter, och det är riskhantering. Och det har vi varit inne på här väldigt mycket i den här konferensen. Den kan ske bland annat utifrån ISO 31000 och så vidare. Vi har kontinuitetshantering som är liksom lite riskneutralt. Man utgår mer från verksamheter, processer, resurser som man har då inom sin verksamhet. Och sen har vi då hantering av händelser. För det var det som vi fick beskrivet igår, bland annat från de här händelserna från olika typer av naturolyckor och krigssituationer. Att oberoende hur mycket vi jobbar med det här så har vi det man kallar för residual risk, alltså som man inte kan hantera, och då måste man ha en planering för att hantera den också. För det går inte att förebygga bort den. 31 000, det är en hel familj. Det är 31 000, och sen har vi då en guide som handlar om begrepp och definitioner. Och sen har vi också en guide som handlar om man implementerar det här i sin verksamhet. Det finns också en som är mer inriktad på olika typer av metoder och tekniker för att göra då risk management. Det som är kanske den största vinsten med att använda 31 000 är att man får någon typ av struktur generell. Och den här är ju då, den kan man använda för alla typer av verksamheter. Och den förenklar kommunikationen. Om man använder 31 000 så får man begrepp och definitioner som man kan förhålla sig till. Och de är väldigt bra när man pratar mellan olika typer av verksamheter eller olika organisationer. Sen löser ju den kanske inte alla problem, men rätt många. Jag ska inte gå igenom innehåll och omfattning här, för jag ser att tiden håller på att ta slut. Det här var uppe igår. Det jag vill fokusera lite grann på här som en liten kommentar till gårdagen, och det är någonting som är väldigt viktigt när man talar om riskhantering. Det är det här. Mandat och åtagande. Det är väldigt viktigt, och det säger ju egentligen alla de här standarderna, 31 000 och även den för kontinuitetshantering. Den har organisationsfokus, och den talar om att man ska utgå ifrån organisationens mål. Och det är till och med så att definitionen på risk här är uncertainty effect on the organization's objectives. Så att det är liksom osäkerhetens effekter på organisationens mål. Och om man utgår ifrån så att säga en verksamhet eller saker som man då ska skydda, så kommer man få ett visst perspektiv. Men om man utgår från organisationens mål så kan man komplettera det, och de kan även stärka varandra. Men om man inte har med sig ledningen, om man inte har mandat att göra det här, så kommer det falla väldigt mycket. Och sen en annan sak som också är väldigt viktig i det här, och det här är någonting som vi har sett på området olycksrisker, där vi har jobbat i 10, 15, 20 år nu.
Och vi har jobbat väldigt mycket med att göra riskbedömning, med att identifiera och analysera och utvärdera. Men det som har jobbats väldigt lite med, det är riskbehandling. Alltså att man ligger närmare beslutssituationen. Så att är det så att man har en i början av sin risk, alltså håller på att introducera riskhantering, så kommer man väldigt naturligt hamna att man, ja, vi måste identifiera, vi måste sätta siffror eller sätta värden på sannolikhet, konsekvens och vidare. Men glöm inte att det är det här som är viktiga. Du kan hålla på att analysera 25 år. Det ger ingenting. Du måste komma till behandlingen, du måste komma till det här som är etablerad i en kontext och det som är så att säga få frågorna från de som kan verksamheten till de som tar besluten. Det är det viktigaste steget. Och man kanske behöver lägga ner mindre fokus på det här. Jag säger inte att det här är oviktigt, men att man inte fastnar här. Erfarenheter från andra områden som håller på med riskanalys. Yes, jag får en stoppskylt här. Jag vill bara väldigt, väldigt kort hoppar över det. Jag vill bara nämna också den här standard för kontinuitetshantering som kan komplettera riskhanteringsperspektivet. Och ska vi se bara den sista. Där. Vi har bland annat gett ut en vägledning för kontinuitetshantering som vi ger ut gratis till offentliga organisationer som jobbar med de här frågorna. Så är ni intresserade av att få den här vägledningen, det är alltså en svensk vägledning som är en vidareutveckling och tolkning av standarden, så kan ni kontakta oss. Och vi finns även på nätet på andra sätt. Tack så mycket för mig. Exactly.